Under större delen av människans historia var muskelkraft den viktigaste energikällan. De flesta odlade för eget bruk och konsumerade för att överleva. Det här kom att förändras i Europa under 1800- och 1900-talen. Kol och olja blev nu stora energikällor. Med hjälp av dessa kunde man tillverka mer saker till lägre pris. Man utnyttjade dessutom billig arbetskraft och råvaror från kolonier i framförallt Amerika och Afrika för att få ner priset ännu mer. Det gjorde att allt fler kunde konsumera mer än det allra mest nödvändiga i de länder som blev industrialiserade. Städerna växte och världshandeln ökade. Men råvaror, konsumtion och avfall spreds ut ojämnt över världen. Vissa grupper blev rika tack vare industrin medan andra blev utarmade på råvaror. Resultatet blev en mer ojämlik värld. I den rika delen av världen tjänade befolkningen allt mer pengar. Förändringen inleddes redan i början av 1900-talet, men lönerna steg framförallt efter 1950. Samhällets framgång mättes genom ekonomin. Därför uppmanades människor handla saker man önskade, inte bara det man behövde för att leva. Reklamen ökade och mode och trender växlade i allt snabbare takt. Konsumtion blev en allt viktigare del av det sociala och kulturella livet. Det blev viktigt för vår identitet. Aldrig förr har människor använt resurser och påverkat jorden så mycket som vi har gjort från 1950-talet till idag. Många behöver konsumera mindre för att inte skada miljön. Andra skulle behöva kunna konsumera mer för att få ett drägligt liv. Idag är vi alla sammanvävda i världen genom handel, migration och internet. Hur du lever ditt liv får därför konsekvenser för andra. Du är beroende av andras beslut och av den värld du lever i. Du kan själv ställa krav, förändra och ta ansvar genom att erkänna att det är så. Hur framtiden ser ut vet vi inte. Men framtiden sker inte bara av sig själv. Om vi lyckas skapa en värld där alla kan leva, och hur vi gör det är upp till oss.